Tjena igen. Jag har förstått det som att många av dem hakar upp sig på huruvida jag inte kunde sluta en mening och sånt där. För det första, jag var trött den dagen. Ni anar inte ens vad jag gjorde den dagen. Det var inte heller planerat. Men det är en sammanfattning, en helhetsbedömning på... Jag vill inte kalla att jag är expert på ett område som inte... Ja, det pratas ju inte så mycket om det, men jag har gjort studier på det här i snart 3 år, tror jag. Nej, jag är ingen incel. Men det krävs inget geni till att räkna ut att kvinnor som tror sig att de är män, att de har övergett sin naturliga roll. Så kan jag förstå att det är dagsläget tabu att prata om, att man måste vara falsk, politiskt korrekta. Men flera människor vaknar upp, till och med kvinnor tycker att ni är dumma i huvudet. Ni är bara frustrerade över att ni går till de här krogarna och super, tror ni ska hitta något seriöst. Alltså, går man till stället var det finns horor och oseriösa kara, så får man horor och oseriösa kara. Men man går inte och drar alla män över en kam och ger upp, för då är man för mig en quitter. Du tar den lätta vägen och ska sitta och tycka synd om dig. Du är inte alls lycklig. Ni sitter hemma bara är så jävla frustrerade och dricker era vinboxar och tror att katter det är det enda som ni mår bra av. It's not fucking done that way. Lycka till, säger jag bara. Ni kanske också ska ta och jobba som polis bara för det. Ni kanske också ska jobba som byggarbetare. Du kommer inte klara dig 2 minuter. Varför? Bara för att jag ska konkurrera med männen? Alltså lägg om med sånt tramseri och ta tag i din skit. Och dra inte alla män över en kamp bara för att du var på fel miljö. Jag har inga som helst problem att skaffa brudor. Men det finns en anledning till att jag inte gör det. Jag är inte intresserad efter oseriöst knulla runt. Jag söker kristent monogram. Jag tänker inte sjunka mig så lågt till personer som inte tänker störing på att sitta hemma och dricka, kolla på tv och knulla runt och gå och festa. Men du kanske tycker det. Så nu kommer frågan här. Mår du bra? Är du lycklig i dig själv? Tycker du har lyckats med din prestation? Eller sitter du bara hemma och går på lyckopiller och dricker dina vinboxar? Ska gå och ha upp massor med feministiska planscher bara för att du ska leva någon jävla fantasivärld? Nej du, vakna upp och ta tag i din skit.